Jaha, med damer och herrar. Här står jag med Lisa Backlund 04 och jag står här med Emma Eicher 03. Emma Eicher nu i tyska landslaget och Lisa snart i svenska landslaget hoppas vi. Eller hur Lisa? Ja. Hoppningsvis va? Mm. Ja, någon gång. Ja. Emma, du har lämnat oss och varit borta nu ett år här, ja, en vinter i tyska landslaget. Ja. Känsla? Känns bra. Ja, hur har det gått för dig då? Det har gått väldigt bra. Ja. Framförallt i slalom. Slalom gått bra. Stämmer det? Ja, ja. Hon var grym. Helt fantastisk. Och vad är det bästa under säsongen? VM. Vilket VM? Cortina. Vad hände där? Kom trea, teamparallell. Ja, det är värt en knog, eller hur? Trippel knog. Bra jobbat. Det är det största som har hänt dig, va? Ja. Än så länge. Mm, och du är bara 17 år. Hur känns det att vara tillbaka till hemmaplan då? Känns bra. Kul. Träffa alla. Även Backe. Ja. Och du har nyss tränat på ett litet ojämnt underlag. Opistat underlag sen igår. Föråkare också i lördags. Ja. Kul att vara tillbaka. Ja. Lisa, ja. Du har tävlat här också. Medan som några föråkare. Kanske inte samma dag, men hur har det gått för dig då? Det är dåligt. Har det gått dåligt? Jag har ramlat. Du har ramlat, du. Ja. Men det är kul att få tillbaka kompisen då. Jättekul. Ja. Så får träna ihop igen. Ja, det var lite så. Härligt. Nu ska se om du kan prata lite mer, Lisa. Det är härligt snack. Ja, berätta om livet nu då. På Järpen, skidskola, eller skidgymnasium. Ja, det går bra. Mm. Det är kul. Mm. Nya utmaningar. Vad var det? Mm. Sommardag typ? Fixa skidor själv och laga mat och tvätta och sånt. Ja, då är du klar av då. Ja, väldigt man ser ju ganska ren ut ändå. Ja. Du har fått mat att se. Mm. Du, har du, vet hon, har du också gjort skallning själv eller får du mer service då, i landslaget? Jag har inte behövt fixa skillnad själv. Nej, det är skönt va? Det borde vara hjälp i alla fall. Ja, du det. Ja, härligt. Du, vad saknar du mest med Sverige då? Jag vet inte. Vet inte. Lisa, vad saknar du? Ja, precis. Det är det. Vad saknar du mest med Sundsvall när du är uppe i hjälpen? Alla kompisar, ja. Och familjen. Ja, härligt. Hörrni, nu ska jag säga ett sista ord, bägge två. Något varsitt härligt sista ord. Välkommen. Vad vill du vara? Va? Välkommen. Det kan man också göra, men annat var roligt då. Någonting, Lisa Backlund. Ja, jag vet inte. Ingenting? Nej. Och träningen gått bra då? Ja, helt okej. Ja, här kommer fjort framtiden också. Ja. Vad ska du säga då? Som sista ord när vi lämnar oss inför att åka tillbaka till Tyskland. Lycka till allihopa. Härligt. Ni har ju också ungdomar som har er som förebilder, visste ni det? Ja. Du träffade igår, eller hur? Mm-hmm. Kommer du ihåg vad hon hette? Divine. Ja, precis. Divine, ja. Hon var här och fick vara lite för idag. Så träffade sina idoler. Bra, lycka till i framtiden då. Tack. Lisa Backlund, Emma Eicher. Tack. Härligt, välkomna. Tack.